4, 3, 2, 1, start! One minute. The following man gives form. Group one. Platform Kim Joseph. Well, two platform Nasriel Rukhov from Uzbekistan. Three platform Damor. Duk from Bukhari, Bogle for Petro Ili from Ukraine, Fajle for Valery Petrov from Ukraine, the Burg Nazari Rivu from Ukraine. Se bra ut, Fredrik! Kom igen! Ali, kom igen! Kom igen nu! Bra, Fredrik! Härligt! Bandas! Kom igen! Vila och andas utlåsningen. Bra!
5 minutes. Andas där uppe, andas där, andas, andas. Bra. Andas och hämta kraft. Härligt. Bra, andas där. Andas på. Kom igen. Kom igen nu. Kom igen, andas. Du har mera. Det är bra, hitta svingen igen också. Bra. Lugnt och fint. Andas. Kom igen nu. Fredrik, gå in nu. Kom igen nu, vila nu uppe, vila. Kom igen. Andas. Kom igen nu. Kom igen med svingen nu. Kom igen med öften, kom igen. Kom igen, Fredrik. Kom igen, du kan göra några till. Kom igen nu. För helvete, kom igen. Vila där. Kom igen nu. Det är bra. Kriga. Kriga nu. Kriga nu. Kom igen nu. Kriga. Kom igen nu. Det är bra. Bra jobbat.